Stor forman Ureika, Gudar hedur seid Yggdrasil I alla Midgarder, ryska för steja heim trej enda går vikka mer. Humar dorpor birja bilja heilige seid, takag daira makt och skida vaxtor firu vil betor. Mer hemlag nog lang hedur, när Yggdrasil vaxa väg, get milli reika följda och fienda Asgarder inslöst. Ein efter ein, seit falla när Midgarder, brenir I reidi birja endir alla lovid, när saga för saga. Kalla bigodar, stärk hertja valhöl nynna, kem du baka hej, hur du ängdes slöst samman. Ragnarök, birja! Gunni, leysir meira. Vot takkar. Vist stilla. Gulin.
Meki. Thank you.